Hej och välkomna till Hör och häpna del 31. Nu har jag hållit på ganska länge med det här, men jag fortsätter. Vi pratade ju om igår om Sjöfartsverket och vad de kan tänkas ha för del med i samband då med mörkläggningen av Estonia-katastrofen. Och idag tänkte jag bara prata om vad ska vi kalla honom då? Juristen Johan Fransson från Sjöfartsverket, som alltså blev den som, vad ska vi säga då, utredde, alltså det var han som mörkläggde då själva Estonia-katastrofen från början. Och jag har då försökt få ta del av om det fanns någon form av kontrakt mellan regeringen och Sjöfartsverket vad gäller då Estonia-katastrofen. Och även om det finns något kontrakt mellan regeringen, Försvarsmakten och Sjöfartsverket, att det var tillåtet då att använda den här civila passagerarfärjan som militärt transportfartyg. Det har jag inte lyckats få tag i än, men jag kämpar vidare. I förra sommaren år 2022 åkte jag och min man till Norrköping, till Sjöfartsverket, för att jag skulle få ta del av vissa dokument från deras arkiv. Då är det ju så här, som jag har pratat om många gånger, att våra förvaltningsmyndigheter, alltså bland annat då Sjöfartsverket, myndigheterna i Sverige, de har något som kallas för allmänna handlingar. Och så har de något som kallas för inte allmänna, allmänna handlingar. De inte allmänna handlingarna är de som gemene man kallar för sekretessbelagda handlingar. De får alltså inte allmänheten ta del av. Så är själva grunden då i våra svenska myndigheter. Jag fick ta del av vissa handlingar, alltså allmänna handlingar. Och här är då en sån handling. Så jag börjar här och kommer sedan fortsätta då med den här patetiska intervjuerna som Röda Korset gjorde med människor. Och Röda Korset gör ju intervjuerna enbart för att vi ska slippa utreda de här människorna i domstol. För ska de upp i domstol måste de alltså vittna under ed. Därav så använder man då Röda Korset, för då behöver ingen vittna under ed, utan då berättar man precis vad man vill. Men åter nu till Sjöfartsverket då, och några dokument som jag hittade, eller som jag fick ta del av av arkivet på Sjöfartsverket i Norrköping. Det här pappret då är utskrivet den 30 maj 1995. Och det handlar om bevakningen av Estonia. Och jag vill bara visa här på vilken roll då juristen på Sjöfartsverket Johan Fransson har i den här mörkläggningen. Då står det så här, som är väldigt intressant, som vi kan börja med. Bevakning av Estonia. Bakgrund. Skälet till att regeringen fattat beslut om att Estonias förlisningsplats ska bevakas är politiskt. Det är i mycket en fråga om att visa flaggen. Rättsligt är grunden för uppdraget diffust. Och det här vet vi ju att det är någon politisk del i det här som gör då att de döda människorna får inte omhändertas. Därför tvingar Sveriges regering de döda människorna att ligga kvar i den här så kallade massgraven. Och för att ingen ska dyka ner och plocka upp de döda människorna eller något annat, så hittar då Sveriges regering på en gravfridslag. Innan gravfridslagen ratificeras, alltså innan den vinner laga kraft i svensk lag, så bestämmer då Sveriges regering att Sjöfartsverket ska se till att ingen människa dyker på platsen. Och det här är då innan gravfridslagen vinner laga kraft. Och då ser vi då att Johan Fransson, som har skrivit det här dokumentet, ska ni få se andra sidan sen. Han säger då att det är i mycket en fråga om att visa flaggen. Nu vet jag inte vilken flaggen Sveriges regering visar, och jag vet inte heller mot vem Sveriges regering visar den här flaggen. Men det viktiga här då är då rättsligt är grunden för uppdraget diffust. Och självklart är det diffust. Vi kan ju inte, Sveriges regering kan inte hitta på att ett utländskt vrak är en grav. De kan inte heller hitta på att det här utländska vraket
som är belagt på internationellt vatten är en gravplats. Så vi kan vara enade med Johan Fransson. Rättsligt är grunden för uppdraget väldigt, väldigt diffust. Här ser vi också, som jag ska påpeka då, att det står rättsligt är grunden för uppdraget diffust. Det vill säga, Sveriges regering ger ett uppdrag åt Sjöfartsverket. I det här uppdraget innebär det att Sjöfartsverket får inte se till att polisen omhändertar de döda. Och vi ser då att det är alltså Sveriges regering som ger Sjöfartsverket ett uppdrag. Ett uppdrag som de egentligen inte ska ha, utan det uppdraget ska Sveriges regering ge till Sveriges polismyndighet. Jag vill också tala om att de här papperna, dokumenten som jag visar för er nu, är ju underlaget till varför jag stämmer svenska staten. Jag har alltså dokumentation på hela den här mörkläggningen som då Sveriges regering har lagt under abolition. Så att ni ser att det här är inga hemliga papper, det här är allmänna papper som vi alla får ta del av. Och det är det som är grunden då för mörkläggningen. Och framförallt då så ser vi att det är Sjöfartsverket som har blivit ansvariga för mörkläggningen. Och varför de har blivit det, det vet jag faktiskt inte idag. Men den sanningen lär komma fram den också. Då kan vi se här, då ger han, nu ser ni att det är Johan Fransson som har skrivit under det här. Och han skriver då lite om hur det här ska gå till. Och bland annat så skriver han så här. Ale, alltså den här fartyget då, som ska bevaka, och det är väl någon form av boxerfartyg tror jag. Nu har jag glömt bort vad det var. Ja, jag vet inte, men det är något, jag tror att det är någon form av isbrytare eller någonting som då ska passa, ligga och vakta då ovanför vraket innan gravfridslagen träder in. Och då skriver han lite praktiska frågor som jag tyckte var lite speciellt då. Ale måste med vissa mellanrum lämna området för proviantering och bunkring. Tidpunkterna för detta avgörs av befälhavaren. Lämpligt bör man, om möjligt, välja att gå i hamn då det är dåligt väder. Och då tänker jag att han skriver så, för är det dåligt väder så kanske det är mindre båtar som är ute och vill dyka på Estonia. Och så skriver han vidare då, instruktion. En särskild instruktion kommer att utfärdas till befälhavaren på Ale. Och det här skriver då Johan Fransson under. Och det är då den 30 maj 1995. Så kan vi titta på ett annat dokument. Jag har alltså massor med dokument. Jag har inte hunnit läst alla, utan jag försöker sakta bearbeta av dem. Men samtidigt håller jag ju på och stämmer staten. Och jag skriver en bok, så att jag har fullt upp med hela det här. Och ska jag vara ärlig så är ju min viktigaste bit, den är ju i verkligheten. Inte så här på nätet, men för att berätta vad jag gör så sitter jag då och spelar in de här filmerna för er. Men mitt krig då, min strid är alltså i verkligheten. Och den utspelas inom det riktiga rättssystemet. Det vill säga poliser, åklagare och domstolar som vi har ute i Sverige. Att utföra en strid på nätet så här, det är meningslöst. Vill man komma någonstans så måste man utföra en konkret handling. Det går inte bara att sitta här och hoppas att någon lyssnar på mig. Utan jag är ute i världen, eller i verkligheten, och strider. Men nu ska vi titta på ett annat papper här då, som Sjöfartsverket skickar till kustbevakningsdirektören Staffan Kvarnström. Och det här är daterat den 2 juni 1995. Staffan, skriver Johan. Sjöfartsverket har ett beslut av regeringen fått regeringens uppdrag att ombesörja bevakningen av platsen för Estonias förlisning. Och här står det faktiskt att det kommer utföras på det sätt att statsisbrytaren, så Ale är alltså en statsisbrytare. Och så står de det då, och så står det vidare. Lagstiftningen har vissa begränsningar i sin tillämpbarhet på grund av jurisdiktionsrättsliga förhållanden. Ja, det har den definitivt. Och det är det också jag stämmer staten för. Men då står det då. Då är det problemet då att eftersom Ale kommer att vara bemannad med helt ordinarie besättning så finns ingen personal ombord som har polismansbehörighet.
Hur ställer sig kustbevakningen till tanken att kustbevakningen tillhandahåller en tjänsteman som kan ingå i Ales besättning under den tid hon ligger för bevakning? Bästa hälsningar, Johan. Och jag kan då nämna att kustbevakningen svarade ja. De skickade med en tjänsteman med polismansbehörighet. Nu är det så mycket papper jag har så jag kan inte visa allting. Och det blir så fruktansvärt långa filmer. Så att jag tar vissa delar. Här tar vi en annan dokument från Sjöfartsverket. Och då handlar det om instruktioner för den här stadsisbrytaren Ale. Och det här är då skrivet den 7 juni 1995. Och då står det lite vad de ska göra, var de ska ligga och sånt då. Men jag har med orange och även med grönt skrivit under, eller markerat vissa rader. Varje försök till dykning eller undervattensverksamhet i området ska förhindras och störas så långt det är möjligt utan att personer eller egendom skadas. Och så skriver de då hur man kan göra, och de kör runt med båten där och håller på med vågor och sånt då. Och så står det vidare då att besättningen på Ale får inte borda annat fartyg. Och vidare står det att fartyget ligger i finländsk fiskezon. Då kan man ju undra varför inte en finsk isbrytare som ligger och vaktar graven. Men det var ju Sveriges ansvar det också. Sverige har ansvar för allt. Undervattensverksamhet i området kan folkrättsligt utföras som vore området det fria havet. För det visar sig att fartyget ligger alltså inte i finsk ekonomisk zon. För Finland har inte anmält det här som en ekonomisk zon. Utan fartyget ligger alltså bara i finländsk fiskezon. Det betyder att egentligen så är det fria havet. Alltså internationellt vatten. Och då står det då att folkrättsligt undervattenverksamhet i området kan folkrättsligt utföras som vore området det fria havet. I och med att det inte är en ekonomisk zon till Finland. Folkrätten säger vidare att det inte är möjligt att utöva straffrättslig kontroll över utländska fartyg i området. Och då står det vidare, också ganska kul. Folkrätten säger däremot inget uttryckligt om att en stat inte får störa en annan stats fartygsverksamhet om denna verksamhet står i strid mot den första statens och två andra staters uttalade vilja. Ursäkta att jag skrattar, men Johan Fransson är ju ingen människa med moral, det kan vi enas om. Han har mörklagt det här så länge han levde. Men han är ju duktig på juridik, det ska vi inte ta ifrån honom. Utan då säger de då att om den verksamheten, om den står i strid med den första staten är då Sverige. Och två andra stater, och de två andra staterna är då Finland och Estland. Och när de har en vilja då, de här tre staterna, då är det helt okej att gå i strid då mot, vad heter det nu för tjusigt då, folkrätten. För då är det tre stater som bestämmer att så här är det och då får vi göra som det vill. Och så skriver han nu, det nu sagda innebär att bevakningsuppdraget är grannlaga och kan föranleda konflikter. Ja, det kan det ju då definitivt. Men konflikterna som uppstod då när Peter Barovski skulle hämta sin karita blev ju då en polisanmälan, och polisanmälan lades omedelbart ner. Så konflikterna var inga problem med, utan de tog vi bara bort. Så ska vi se då. Upplysningsvis nämns här att kontakt har tagits med kustbevakningen och de sa ju då ja. Och då står det vidare så här då. Om det kommer då tjänstemannen från kustbevakningen, om en sån ställs till förfogande, och det gjordes det alltså. Och tjänstemannen kommer då att ha polismans befogenhet och därmed kunna ingripa mot svenska fartyg på platsen när den tidigare nämnda lagstiftningen trätt i kraft. Så det här betyder alltså innan lagstiftningen är trädd i kraft, då kan ingen stoppa någon att dyka. Men när lagen, den här påhittade gravfridslagen, väl har kommit i kraft, då kan alltså polisen gå in och avbryta dykningarna och undersökningarna. Så var det då. Och samråd vid upprättande denna instruktion har skett i is,
har skett med isbrytardirektören Stenberg. Och det här är då Johan Fransson på Sjöfartsverket som har skrivit. Och det här var då skrivet den 7 juni 1995. Igår när jag satt och grävde med alla dokument jag har fått då från Sjöfartsverket, alltså förra sommaren, men jag har inte liksom hunnit. Jag är ju helt ensam och jag har inte tid. Jag har ju ett liv också. Men igår satt jag då och letade vad jag skulle spela in idag om Sjöfartsverket och Johan Fransson. Och då kom jag då till de här. Den här. Det här är en runt 25 sidor lång promemoria. Den är skriven den 28 maj 1996. Och den är alltså skriven av kommunikationsdepartementet. Och det här har varit jätteintressant. För det här hjälper mig i min stämning. Vissa delar. Men vi kan titta lite på det. Då handlar det här om några rättsfrågor med anknytning till Estonia-olyckan. Inte katastrofen, utan de låtsas ju att det är en olycka. Och då är det så här. När regering och sådana här människor skriver så måste man på något sätt läsa mellan raderna. För de får ju inte skriva sanningen. För sanningen får ju inte komma fram. Men man får tyda mellan raderna vad det handlar om. Och det här är då sammanfattning. På uppdrag av statsrådet Ines Uusmann har rättscheferna Bengt-Åke Nilsson, statsrådsberedningen, Göran Schäder från justitiedepartementet och Andreas Ikaubaus, kommunikationsdepartementet, granskat dem. Och här kan ni se att här fick till, nu fick Hux Flux justitiedepartementet vara med. Och det är ju så att det är ju justitiedepartementet som borde ha handhållit i hela katastrofen. Men här fick i alla fall Göran Schäder då från justitiedepartementet vara med. Och de här har då granskat de juridiska aspekterna av de beslut som regering och riksdag. Observera också här att det inte bara regeringen utan det är hela Sveriges riksdag. Det vill säga alla ni som säger att det är sossarnas fel eller moderaternas fel. Det är alla riksdagspartier som är inblandade i det här. Även kommunister eller vad de heter nu. Nu röstar inte jag så jag vet inte vad de heter men. Liberaler, kristdemokrater, miljöparti, alla riksdagspartier är involverade. Inte Sverigedemokraterna dock, för de fanns inte just för det här tillfället. Men så att vi vet att det här är hela riksdagen, det är inte bara den tillsatta regeringen just vid tillfället. Då ska vi se. Vid arbetet då, alltså så här då, nu börjar vi. De har alltså granskat de juridiska aspekterna av de beslut som regering och riksdag har fattat med anledning av Estonia-olyckan. Vid arbetet har gruppen biträtts av chefen för Sjöfartsinspektionen Johan Fransson. Nu har Johan Fransson då hoppat upp, han har alltså varit jurist på Sjöfartsverket, sen var han generaldirektör på Sjöfartsverket. Och här är han nu chef för Sjöfartsinspektionen. Så han hoppade runt här hela sitt liv faktiskt på olika avdelningar. Och alltid chefer. Det var ju fint. Och så skriver de då vad de har. Ni kan läsa själv. Men de har då. De håller alltså på med rättsfrågorna. Med anknytning av Estonia-olyckan. Och vad då Sveriges regering och riksdag har hittat på. För att kunna mörklägga Estonia-katastrofen. Vi kan också ta upp det här just med olycka kontra katastrof. En olycka, det är en olyckshändelse. Det är någonting som händer som en olycka. Om det inte händer som en olycka, som vi inte vet då med katastrofen, alltså i stora katastrofen, så är det en katastrof. För det är ju ingen som har utrett den här olyckan eller den här katastrofen. Så vi vet inte. Men de vill kalla det för olycka och jag vill kalla det för katastrof. Alltså det är Sveriges regering och riksdag. Men jag vill kalla det katastrof eftersom vi inte har utrett den. Och det här är då många, många sidor. 18 sidor är det. Nu ser jag. Det står 03 av 18. Och det här är då sidan 3. Och då består, berättar de då hur det här har gått till i Sveriges regering och riksdag. Och då är det ju då att den 28 september så gav, och det här ljuger de också då, för det var den 28 september så gav man haverikommissionen i uppdrag att hjälpa till med och titta på orsaken till katastrofen. Så de skriver fel här.
I anledning av Estonias förlisning den 28... Nej, nu är det jag som säger fel. Så här står det. I anledning av Estonias förlisning den 28 september 94 uppdrog regeringen den 29 september, december 1904, åt Sjöfartsverket att skyndsamt undersöka till regeringen redovisa de tekniska och legala förutsättningar för att återfinna att omhänderta de omkomna. Det vill säga, istället för att låta polisen påbörja att omhänderta de omkomna redan den 29 september 94, så hittar man då på att Sjöfartsverket ska titta om det kanske går att omhänderta de omkomna. Vilka poliser hellre hade gjort då direkt, som man gör vid katastrofer. Men här ska det, kropparna ska inte upp, och då måste de hitta på någon anledning till det. Och så redovisar då Sjöfartsverket det här uppdraget då, alltså den här konsekvensanalysen. Jag skrattar för det är så dumt så det finns inte på världskartan. Men Sjöfartsverket redovisar så sin konsekvensanalys den 11 oktober. Och då konstaterar Sjöfartsverket att det finns inte några legala hinder mot, och inte heller någon legal skyldighet att eftersöka och omhänderta omkomna. Utan man gör som man vill. I vanliga fall så omhändertar ju polisen. Först letar man upp de människor som är saknade, och så omhändertar man de döda kropparna. Det är som man gör. Men det fick man ju inte här, så då fanns det inga legala saker för det. Och sen säger de att det inte skulle gå att återfinna alla omkomna, oberoende av vilka arbetsmetoder och tekniker man använder. Och det är ju självklart att vissa av de omkomna har ju hoppat över bord och antagligen spolats iväg innan de landar på botten. Det förstår varenda människa. Och vissa människor kan ju ligga så illa till i fartyget att det inte går att plocka upp dem. Men man kunde ju plockat upp kanske 500-600 av de omkomna. Men ingen fick komma upp av någon anledning. Och sen så var det då en konsekvensutredning. Och då blev det den 20 oktober 94. Då var det återigen Sjöfartsverket som skulle genomföra en utredning av konsekvenserna. Av om man då skulle omhänderta de omkomna. Och allt det här är ju så här att istället för att omhänderta de omkomna så ska vi sitta och analysera vad som kunde hända om man omhändertog dem. Det vore bättre att man hade omhändertagit dem, så hade vi sluppit den här skiten. Och då så redovisar de en ny rapport den 12 december. Nu har det ju gått flera månader. Så istället för att plocka upp de döda så irrar den här Sjöfartsverket, nissen då, Johan Fransson, runt och tänker oj, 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 hur ska jag göra? Men då var det så intressant här längst ner som ni ser att ett antal kroppar kan komma att aldrig kunna identifieras. Det vill säga, han menar att det går att plocka upp dem, men de går inte att identifiera. Och då vet vi så här att alla vi anhöriga har lämnat in tankkort. Alla människor kan identifieras tack vare DNA. Men i det här fallet så kan de inte identifieras. Då tänker jag så här. Kan det vara så att en del av kropparna har blivit utsatta för explosion? Och alltså är som krossade tomater. Då är de som Johan Fransson. Det är Johan Fransson som använde det uttrycket. Krossade tomater. Och är de krossade tomater, de här döda kropparna, så kanske det aldrig går att identifiera dem. Vad vet jag? Men det var en intressant formulering, tyckte jag, att det inte gick att identifiera dem. Så därför visar jag den. Jag kommer inte visa alla 18 sidor, för det blir för jobbigt och tar för lång tid. Och det visar sig också, i de här 18 sidorna så framkommer något som är väldigt, väldigt intressant och väldigt viktigt just för mig som har stämt svenska staten. Jag ska visa en del av det. Det som kommer upp då i de här papperna, den här promemorian från kommunikationsdepartementet som är daterad då den 28 maj 1996. Det handlar om bulkkemikalier. Aldrig hört talas om det. Bulkkemikalier. Jag googlar upp ordet bulkkemikalier, för jag vet inte vad det är och hittar inte mycket om det, men
Jag hittar den här då, säkra transportmetoder utan spridningsrisker. Det betyder ju på något sätt att bulkkemikalier ska man inte fara runt med hur som helst. Och här stod det jättespännande, eller intressant, om de här kemikalierna då som kallas för bulkkemikalier. Då står det så här, då, det är något farligt, någon form av farligt material i varje fall. Dessa utmaningar inkluderar allvarliga risker som hög explosionsrisk, miljöföroreningar och risken att skada människors hälsa. Då tänker jag så här, är det bulkkemikalier som är fraktade på Estonia den här natten? Är det därför området, alltså de här lika stort område som 11 fotbollsplaner göms under sten, grus och sten? Är det alltså någonting som fraktas i den här civila passagerarfärjan som är bulkkemikalier och som då inte får framkomma? Och ni som är intresserade av det här kan ju googla, vad är då bulkkemikalier? Men det är alltså någonting som skadar människors hälsa, och det står ju också säkra transportmetoder utan spridningsrisker. Då går jag tillbaka till det jag trott från början. Jag tror att min pappa är kontaminerad, alltså att hans kropp, alltså allas kroppar är kontaminerade. Och jag tror ju, som jag också pratat om innan, att det finns vittnesuppgifter om att det är transporteras stora stenar den här natten på Estonia. Och jag tänker, kan det vara oanrikat uran i de här stenarna som alltså ska till Västerås för att anrikas, vad vet jag. Men då tänker jag så här, om färjan krockar med ubåten, som jag tror att den gör, och då börjar bilarna på där bilarna står, jag har så svårt för ord, jag ber om ursäkt för det, men alltså på bilvåningen då börjar bilarna rubbas och välta omkull. Och säg då att de här stenarna då, om det då består av oanrikat uran, och någon kommer då och börjar rulla runt och krossas mot varandra eller mot andra bulkkemikalier, kan det då ske en explosion? Alltså en explosion som sker typ när båten är kanske redan under vattenytan eller precis när den åker ner i vattnet, vad vet jag. Men kan det då vara så som Johan Fransson benämner en del människor, att de kan, att det, man kan tänka att det är som krossade tomater? Så säger även biskop Caroline Krook. Alltså ordvalet krossade tomater, vad är det för sorts människor då? Och samma då som jag sa, det här förra dokumentet då, där stod att ett antal kroppar kan komma att aldrig kunna identifieras. Då betyder det i sådana fall att de här kropparna är söndersprängda då. Jag vet inte, men det här kan jag då, den delen då som jag nu inte vill visa, som jag ska upp den i domstol, som då kommunikationsdepartementet använder sig av i sin promemoria. Det handlar alltså om bulkkemikalier, och frågan är, vad är då bulkkemikalier? Och kan det vara det som är sanningen? För hur vi än vänder och vrider, vad alla hittar på för konspirationsteorier, så är ju sanningen så att allt startar med de döda kropparna. För varför får inte de döda kropparna omhändertas? Det är någonting med de döda kropparna som ska döljas till varje pris. Sen får folk hitta på vilka teorier de vill. Men jag, och det är ju bara jag i hela världen, som anser att sanningen finns i de döda kropparna. Och det är den sanningen jag är ute efter. Varför fick inte min pappa och de övriga passagerarna plockas upp? Så varför får jag inte begrava min pappa? Det är här min kamp börjar och det är här jag strider. Och kan det då handla om bulkkemikalier? Jag vet inte, men det är ju en då av mina teorier. För alla mina teorier handlar om, varför fick inte en enda människa omhändertas?
Tack för att ni tittar idag. Jag återkommer. Ha det så bra. Hej då!